Hallå där. Hallå. Här blev ju en vändning. Ja, lite så. Vad händer? Jag är så jäkla rädd att trampa någon på tårna nu. Men vi har ju köpt en bit mark. Eller vi ska skriva på papper nu på torsdag. Mm. Allt är klart och vi har kört dit våran buss. Vi kan ju visa lite grann av det vi spelade in i till förra videon som inte vågade lägga upp för att det var så här. Okej. Okay. Vi har köpt nästan 2 hektar mark i Östergötland. Och här ska vi fastän göra en drömoas. Mm. Här ska vi bygga någon form av hus. Vi ska bygga en sjö. Eller gräva en sjö. Vi ska ha världens utemiljö. Vi ska ha lampor överallt. Vi ska ha lampor! Vi ska ha musik, dans, teater, bild, slöjd. Så har vi kört in bussen där för att bara, men man är ju lite så ivrig och lite exalterad. Och så ställde vi oss där och sen så har vi fått till oss att det var helt omdömeslöst av oss att köra in bussen på den befintliga vägen som finns i till marken. Vi har alltså försökt kontakta de som äger marken länge för att kolla hur det ligger till med servitut och sådana här grejer, för att det är de uppgifter som finns är väldigt gamla och mycket så här. Säkert muntliga avtal. Det är 2 vägar in till marken. En som ser ut så här. Jätteigenväxt och gropig och helt omöjlig att köra på om man inte har typ en fyrhjulsdriven traktor. Och sen är det en annan väg som är lite bättre. Den som vi tror att vi har servitut på, som är liksom huvudvägen in, är den här dåliga vägen. Och den är ju tanken att vi ska fixa så snart vi bara kan. Men då måste man också ha liksom vägföreningen bakom sig och så vidare. Och då måste man äga marken. Eller vi vill ju inte börja lägga en massa pengar. Det är ju dyrt och framförallt tidskrävande att fixa en väg. Och det vill vi ju inte göra innan vi äger marken. Så här, vi vill aldrig trampa någon på tårna. Vi vill inte göra folk arga, det är ju det sista man vill. Och vi kan inte sånt här, vi vet inte hur det funkar. Vi har försökt att fråga folk om råd och så, eftersom vi inte har fått tag på dem. Vi får absolut inte under några omständigheter köra ut bussen ens på den vägen. Nu är i alla fall utmaningen att få ut bussen på den här vägen. Ja. Jag får typ gå framför med trimmer eller något. Alltså, det är inte gräset som är problemet, tror jag. Det går ju att köra över. Det är ju att det är så djupt där. Så den kommer stå så och risken är att man slår i liksom under till. Men du får gå framför och kolla liksom. Typ ligga ner på marken och kolla. Absolut inte klarat det själv. En grym vägvisare. Nu såg det kanske lättare ut på filmen. Ja, verkligen. Men det var läskigt alltså. Det var också dike på den sidan. Därför jag stod så här. Ja. Du brukar inte bli så här. Nej. Skraj. Oj, jag började typ gråta. Så här.
Alltså våra, det här har vi pratat om många gånger. Våran värsta känsla är så här oönskad känsla. Ja. Verkligen. Vi är så rädda för att folk inte ska tycka om oss. Ja, skitsamma. Nu drar vi härifrån. Ja. Let's go! Nu har vi kört in till Norrköping City och tänkte att vi bara går och sätter oss på ett café, jobbar och typ kommer på vår nästa move. Rodda lite i det här. Ja, då får vi se vad vi kommer fram till. Yes. Det är mysigt, här har vi stått några gånger. Det är liksom lite grönområden. Ja, och där är en liten park. Affär, ganska nära. Ja, det blir bra. Vanlife ändå. På tal om strumporna. Det är små bussar på. Det var en gamla buss. Ja, det var en gamla buss. Specialbeställd från Nilsen. Nu kör vi. Spring dit snabbast. Vad sa du? Spring dit snabbast en gång. Jävlar vad snabbt. Va? Har aldrig sett henne springa fett. Mums. Alltså vi är såna jävla småbarnsföräldrar. Eller hur? Ja. Robin och jag har börjat jobba ihop. Jag har inte sagt. Nej. Du äter. Mm. Jag svarar på mejl. Bra arbetsfördelning. Ja, verkligen. Men du sa ju upp det i måndags. Ja. Det är måndags. Från ja, ditt. Tisdags. Tisdags från ditt andra jobb. Ja. Så nu är jag all yours. Mm. Min boss. Hallå! Medan Amalia fixar lite mat så ska jag prova en grej. På besiktningen så fick vi, den gick igenom besiktningen men fick några anmärkningar. Det var bland annat att de här sidoljusen, de sa att de var ur funktion, vilket de inte är, men de lyser väldigt, väldigt svagt. Så i dagsljus syns det inte, och det måste de göra. Så jag har beställt lite olika nya lampor här för att se om det är någon som passar, och det är i LED. Wow! En skillnad. Så här såg det ut innan. Och så här ser det ut nu. Ha? Barnen har alltså börjat på en Waldorfskola som min syster jobbade på, som inte finns med oss idag. Och vi har inte varit där, eller jag har inte varit där, inte heller, sen hon gick bort. Och när vi kom dit var det där. Alla vet vem hon är liksom. Hon jobbade där i flera år och var jätte, så här, omtyckte en jätteliten skola och bara kände oss så jävla välkomna. Tack så hämta lite barn då. Yes! Jag känner ingenting. Jag känner ingenting. Vad sa du? Jag känner ingenting. Okej. Okay. Ta på dig skorna då. Filmar du? Ja. Vi vloggar. Yay! Har du haft det bra idag då? Ja. Mm. Du hade slagit i ögat här. Ja, det är lite blått här. Ja, då. Men du ser med ögat eller? Ja. Hur många fingrar är det här?
gör du? Hur många fingrar är det? Fyra. Nej, fem säger du. Vi har berättat att du har börjat en ny skola. Ja. Hur känns det? Bra, jag går där uppe. Där uppe, vilken fin skola du har. Ska jag springa lite snabbaste ner? Ja, gör det. Okej. Oh, shit! Kolla, vem som är där borta. Hej, skitkorv! Vart har du varit hela dagen? Jag har lekt så mycket. Har du det? Gud, vad kul. Men wow, vem är det som står här? Jag vet. Vilken är jag fin? Ja, du är jättefin. Hon är så otroligt. Kolla, mamma. Jag vill köra. Ja, men sätt ska vi åka. Sätt dig. Måste ta fram bilbarnstolarna. Ja. Får du bak och göra. Yes. Sixten, vad ska jag säga när jag hoppar? Gå in och hoppa om du vill. Du kan säga... Nu drar vi! Nu drar vi! Okej, jag har en utmaning. Den är till pappa. Första utmaningen blir... Pappa och jag håller på att utmana varandra nu. Nu ska vi köra den här hinderbanan. Jag och Malia, snabbast till vinner. Klara! Färdiga! Jag är helt slut i kroppen. Det här kommer vara svårt för mig. Stopp! 3 minuter, 12 sekunder och 99 hundradelar. Bra jobbat! Det är skitsnabbt. Pappa var jättesnabb, Petra. Där och nere, stopp! Nej. Jag råkar. Seriöst? Stänga av. Men det är fortfarande kvar. 2 minuter och 38 sekunder! Jävlar, stor vinst. Det
särskilt idag. Jag gör broccolisoppa. Välkomna hem till oss. Här bor vi. Här står jag och lagar mat. Italiensk pasta. För att barnen inte gillar broccolisoppa. Ja, den fick jag äta upp. Här sitter barnen. Det var ett bra försök. Titta på film. Amalia har korkat upp ett glas rött. Det är sol. Och vi har otroligt smutsiga fönster så jag filmar utifrån. Och jag dricker en italiensk lättöl. Livet är härligt ibland, hörni. Du är härlig.